Lämna nu då. Ska vi gå lite tillbaka? Okej. Okay. Blir det någon strejk? Vi kommer egentligen med samma besked som vi gjorde förra gång. Vi har valt att utsätta ända en gång. Vi har utsatt till måndag klockan 12. Måndag klockan 12, okej. Nej, vet du vad, nu tror jag faktiskt att vi ska sitta lite grann till och så ska vi ta en paus. Vi är nöjda till att få sova. Ingen av oss har sovit på länge. Hur går det med kaffekonsumtionen? Vad sa du? Hur mycket kaffe har du druckit, sa du då? Det går mest i Pepsi Max. Har det kommit någon närmare varandra? Kommer du säga något om det, om det går framöver? Ja, da, det går framöver. Ellers så ville vi jo ikke ha utsatt og utsatt. Men vi står altså fortsatt veldig langt fra hverandre. Men kjennes det bedre i dag enn i går kveld klokken ved midnatt? Ja, da, det går framöver, det kan jeg si. På hvilke punkter er han ikke overens? Nei, det tror jeg ikke jeg vil si så mye om. Er det nærmere andre nå enn da dere utsatte ved midnatt natt til i dag? Ja, det er vanskelig å si. Men... Vi er samstemte med pilotene, og vi ønsker å fortsette, men vi må rett og slett bare ha litt søvn. Hva tenker du fortsette å forhandle? De som skal flyge med. Det vil si at det er jo ingen konflikt nå da, før tidligst mandag klokken 12. Men hva er det samstemmingen med pilotene om? Det kan vi ikke, jeg kan ikke uttale meg om det som foregår inn i meklingsrommet. Har dere fått noen nytt tidspunkt om møtes nå? Ja, vi skal opp og møtes nå med en gang. Hvor lenge ventes ni holder på i dag da? Det er litt vanskelig å si, men vi holder nok på ut på ettermiddagen, og så gir vi oss. Hvor lenge skal dere holde passasjerene på pinebenken da? Det er folk som har enorm usikkerhet her. Ja, vet du hva, det har vi full forståelse for, men på den andre siden så forsøker vi faktisk å finne løsninger som skal unngå en vond streik for alle parter. Hva vil du si til alle passasjerere? Altså selvfølgelig SAS beklager denne situasjonen som vi er i, men vi forsøker faktisk alt vi kan for å lykkes og redde sommerferien til alle passasjerene våre. Måndag klokken 12 da. Ja, vi har precis fått besked här från SAS som meddelar att ja, man har inte kommit längre i förhandlingarna, och nytt besked var då att man ska förhandla till måndag klockan 12 här då. Och de säger ju att de vill inte gå in på exakt frågade vilka punkter de är inte överens på, där vill man inte gå in och kommentera någonting, så det är ganska tyst från SAS håll. Och vi frågar även vad de har att säga till alla passagerare, och de säger att de är hemskt ledsna och beklagar naturligtvis det som har hänt. Men det vi vet nu i nuläget, det senaste är helt enkelt måndag klockan 12 då, är nästa besked då, som vi kan förvänta oss. Och som ni ser, det är ett väldigt stort pressuppbåd här. Många som har varit på plats, både norska och svenska medier här sedan, ja, tidigt i morse. Och det som händer härnäst är väl att vi vet inte vad som händer härnäst egentligen. De ska fortsätta prata. Igår dracks det mycket kaffe där inne. Idag verkar ha druckits mycket Pepsi Max, fick vi veta. Men det senaste är alltså att nästa besked kommer på måndag klockan 12. Så vi kan tänka oss att det blir långa förhandlingar här mellan parterna.